Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Och har du inte varit här förut så Pontus heter jag och på den här kanalen hittar du lite allt möjligt där jag håller på med olika projekt, olika tester och så vidare och och även på att bygga lite så här små grejer. Så att kolla in kanalen vet jag. Och gillar du det jag gör, glöm inte att trycka på tummen upp på videosarna och prenumerera som sagt så du inte missar någonting. Men i det här avsnittet så ska vi testa lite jag ska fråga er vilka produkter från Görem RV ska jag testa, för jag har fått ett gäng från Robin på Görem RV. För att jag gjorde en video för ett tag sedan på deras foamlands och deras foamlands skum. Och då fick jag ett litet paket till mig som jag ska visa här. Ja, jag har tjuvöppnare, det har jag gjort. Men jag tänkte vi ska gå igenom det tillsammans vad det är för någonting. Så att häng på. Ja, och jag tänker att vi ska kika lite på vad vi har fått i kartongen från Robin från Görem RV. Så det kan vara lite roligt. Vi har lite olika produkter. Det är ju dels lite olika avfettningar och lite andra grejer. Vi går igenom dem tillsammans här. Först så var det en kallavfettning. En flygrostborttagare. En alkalisk avfettning. Den ska ge 25 liter färdig avfettning står det på han. Jag ska inte neka till att jag är lite skeptisk till det, för att det känns som att då har man spettan alldeles för mycket. Men jag har inte testat så jag ska inte måla fan på väggen. Jag kanske blir jättepositivt överraskad så utspänd. Men ja, det skulle kunna vara någonting att testa. Och glasrengöringen med avrinning. Den ska bli spännande faktiskt, för att ja, glasrengöringar, de jag har provat tycker jag inte liksom har varit något speciellt. Alltså man har ju aldrig fått någon riktig avrinning eller någonting. Så att det kan vara roligt att se om det faktiskt fungerar. Sen har jag 3 olika multirengöringar. Den här ska vara bubblegum. Hade jag fått ett bubblegum, ett tuggummi, som smakar som det här luktar, då hade inte jag tuggat länge på det här kan jag säga. Men det luktar inte äckligt, men jag tycker inte att den luktar bubblegum. Om jag är riktigt ärlig. Och här har en till multirengöring, 1 million, har jag inte luktat på. Eller jag vet inte vad 1 million skulle kunna vara. Ja, den luktar gott. Mycket bättre än bubblegum tycker jag själv i alla fall. Skogsbär. Den och 1 million tycker jag var bäst hittills, alltså luktmässigt. Jag har inte testat någon av de här produkterna, alltså på bil så att säga. Och schampot ska lukta körsbär. Ja, det luktar körsbär verkligen. Men jag tror att det kommer bli annorlunda när man väl får upp det i hinken så att säga. När man använder den som det är till för så att säga. Sen var det en tvättsvamp. Den ska bli kul att testa. En tvätthandske. En tvättsvamp säger jag. Tvätthandske skulle jag säga. Den ska bli kul att prova faktiskt. Och den är ju tvättbar. En mikrofiber bubble wash tvätthandske heter den. Den ska väl också testas. Sen vad av det här som kommer bli med på film, det får vi väl se. Men sen är det en glasduk. En högabsorberande. Och jag måste säga att när jag känner på han så tycker jag att den känns bra. Det känns faktiskt. Det står där också till och med. Tillverkad av AA Premium garn från Korea. Han kändes fasen premium också läser jag. Så att jag vet inte vad de här grejerna kostar. Så att det skulle jag kunna. Jag kan ju länka. Jag länkar till Görem RV i beskrivningen. Sen var det en interiörborste. Och borsta för skruvdragaren. Såna här har jag sedan tidigare och de är ganska lite. Det här är ju till typ, det här kör man ju typ mattor och sånt där med vid rengöring. Sen var det 5 stycken triggers också. Det kan man aldrig få för många av så att det är ju bra. Och en tom flaska att blanda i. Det antar jag är till alkaliska. Eller ja, man kan garanterat köra var som helst igen. Men hur som helst, det är de grejerna som jag har fått i lådan. Och då får ni kommentera här nedan vad ni tycker att vi ska testa för någonting. Som sagt, vi kommer ju testa några av produkterna då, på den här bilen här bakom. Som jag var och hämtade för några veckor sedan. Och den ser ju allt annat än bra ut. Så att det finns ju lite att önska där. Den är ju otroligt replig så den ska poleras på sikt.
Inte just nu, för nu är det lite annat på gång. Men vi kommer i alla fall testa några av de här produkterna. Så att, som jag sa, kommentera i kommentarsfältet vad ni skulle vilja se på kanalen testas. Och vad skulle jag mer säga? Om vi skulle göra ett jämförelsetest till exempel, eller mot de vanligaste förekommande produkterna, typ Biltema kanske, och så vidare. Jag tänkte mer snarare budget liksom, som ett konsumentvänligt ett konsumentvänligt test så att säga. Alla kanske inte köper svindyra medel kors och tvärs. Så att de flesta använder sig av vanliga standardmedel. Så att jag tänker att det kan bli ärligare test och roligare att se hur pass stor skillnad det faktiskt är på till exempel just nu då, på Görma RV och andra produkter. Eller så gör vi bara enstaka test på hans produkter. Det får ni avgöra och kommentera som sagt här nedan. Om inte annat så syns vi i nästa video. Ha det gott så länge. Hej då!